Hejsan, Claes från Primus här. Jag tänkte gå igenom hur man felsöker sitt kök. Och vi utgår härifrån att vi har ett problem där vi inte får fram något bränsle i brännaren. Och använder man flytande bränsle då, så är det en väldigt bra idé att börja vid pumpen. Så vi börjar med att kontrollera den och identifiera om vi har något problem med pumpen. Börja med att pumpa upp 10 pumptag ungefär. Ta gärna en trasa eller någonting och linda omkring och vänd upp och ner på den ett par gånger sådär. Och öppnar vi nu så ska vi höra ett pysande ljud. Hör vi inte det pysande ljudet så betyder det att vi inte har något tryck i flaskan. Och det troligaste orsaken till det är att pumplädret inte är tillräckligt infettat. Det vi kan göra då är helt enkelt att använda medföljande silikonfett. Ta på lite fett på den och massera in det. Sedan för vi in den i pumpcylindern igen. Och gör samma test igen. Och har vi inte hittat något fel i pumpen så går vi vidare till slangdelen. Och här kopplar vi loss slangen då med multiverktyget. Och sedan så ska vi montera det på. Se till att det är stängt. Ta fram trasan igen. Pumpa upp ett litet tryck. Och så lägger vi flaskan så att vi har onläget i pumpen uppåt då. Sedan så öppnar vi ventilen lite försiktigt och ser att det kommer ut bränsle ur slangen. Och nu vet vi att vi inte har något stopp i slangen heller. Skulle man få ett läckage mellan ventil och pumpen så finns det i servicekittet en ny O-ring. Det är den O-ringen som sitter i ventilen och tätar mot gasflaskan och pumpen. Nu vet vi att vi inte är att det inte är något stopp i slangen. Så vi monterar tillbaka den på köket. Glöm inte att dra åt. Montera på köket på pumpen. Pumpa upp ett tryck igen. Öppna alla ventiler och se om det kommer ut något bränsle. Gör inte det nu, då vet vi att problemet sitter i köket. För att kontrollera var i köket problemet sitter så gör vi så att vi tar ut munstycket. Vi skruvar loss det med multiverktyget. Testar igen att öppna. Kommer inte ut bränsle nu, då vet vi att problemet sitter i spindeln. Kommer det ut bränsle så vet vi att problemet sitter i munstycket.
Och då är det en god idé att göra rent det. Använd rensnålen. Hitta hålet i munstycket. Och gör rent det. En bra idé också att slå det mot en hård yta så att vi får ut alla eventuella sotflagor och liknande. Om vi inte hade fått ut bränsle nu heller, som sagt, så vet vi att det är spindeln som problemet sitter. Stäng allting. Nu har vi ju en del bränsle i systemet så vi lägger en liten trasa under. Och med hjälp av multiverktyget så öppnar vi upp spindeln. Börjar med att öppna muttern och sedan skruva ut spindeln. Kontrollera så att det inte sitter några bränslerester eller sotflagor på spindeln. Och kontrollera även i öppningen vid munstycket så att vi inte har något skräp där. Ta gärna en trasa eller liknande och gör rent lite där inne. Sedan så monterar vi ihop allting igen och hoppas att det fungerar. Vi får se. Glöm inte heller att dra åt. Munstycket. In i multiverktyget. Dra åt så att det tätar. På med flamspridaren. Pumpa upp ett nytt tryck. Och nu kommer bränslet ut. Ett annat vanligt bekymmer med ett multiverktygskök är att lågorna inte går över till att bli blåa och låga utan att de blir höga och gula istället. Och den absolut vanligaste orsaken till det här är att förvärmning inte är tillräcklig. Så testa att förvärma med att använda lite mer bränsle under lite längre tid så kommer det troligen att lösa problemet. Gör inte det så kan det vara ett läckage mellan munstycke och brännaren. Och det löser sig oftast genom att man drar åt lite hårdare. Viktigast är såklart att man använder rätt munstycke till rätt bränsle. Så kontrollera det i bruksanvisningen innan du fortsätter. Tack för mig.